Och välkommen tillbaka till min kanal. Jag heter Lisa och idag vill jag berätta för er en liten konstigt upplevelse som hänt mig flera år sedan. Det var en vacker, fin dag när jag bodde i Halmstad. Jag pluggade i Halmstad, pluggade på högskolan där i 3 år. Och på den tiden då bodde jag, vad heter det? Där fotbollsarenan ligger, vad heter det? Jag bodde där då och den dagen tror jag var ledig eller liksom, jag ville gå ut och springa lite. Så jag tog på mig träningskläder och så finns det liksom nära området finns det en berg som heter Gallberget. Och det är jättefint där, speciellt på sommaren och vår och sommar och så. Så då var det typ sommar tror jag, typ någon sån där maj, juni, någon sån där tror jag. Ja, jag sprang upp för berget. Och på berget finns det ganska öppna områden. Där det är ungefär på toppen. Och så står det liksom träd och sen finns det typ väg som går runt. Det är ganska stort, ni kan tänka er att det typ kan vara flera, kanske 2 kilometer liksom i, ska jag säga, inte i diameter, ungefär. Tror jag i alla fall, jag kommer inte ihåg, men ni kan tänka att det är stort öppet och det är inga vägar som går höger eller vänster, utan det är bara typ spår, motionsspår typ något sånt där. För folk springer alltid typ hur som helst där. Och jag fick för mig att jag ska liksom ta en sån där genväg och springa igenom det här öppna området då, med några träd. Och det var jättefint där. Så jag sprang rakt liksom på det här motionsspåret och sen såg jag en kille, en gubbe typ, jag vet inte, han kanske var 35, 40, nej 35, 35 kanske. Som bara liksom gick så här, ja, bara, han såg lite skum ut så att jag försökte liksom inte kolla så mycket och inte ha någon kontakt. Usch, fortfarande när jag tänker på det, jag bara så här, ryser lite. Så jag kanske gick typ 10 meter efter vi har träffats, efter vi har mötts. Och sen så får jag bara liksom, jag vet inte vad ska jag säga, en vision. Jag bara liksom, på en sekund, att jag ser hans hand i hans jacka. Han hade en sån här rutig, jättepösig jacka. Så han bara tog så här min axel, jag bara tryckte ner så jag ramlade på marken. Och det, jag bara, alltså jag vet inte, jag fick så här panik liksom, jag blev så rädd. Så jag vände mig om, och vad tror ni han gör? Han står, alltså efter den 10 meter jag gått, han har stannat och vänt om sig. Så han kollade på mig när jag liksom fick den här visionen och vände mig om. Och då började han gå mot mig. Och jag blev skiträdd, alltså jag vet inte vad det jag fick då, den här visionen. Men jag vet inte, det kändes som att hade jag inte liksom börjat springa då, då hade han säkert tryckt ner mig mot marken. Och då, liksom, jag vet inte vad som har hänt då. Så att den där upplevelsen, jag har aldrig liksom känt något eller fått något liknande. Men jag tror att det var någon sån där liksom varning. För att den där mannen, han är en psykopat. För, alltså jag såg i hans ögon att han var nog crazy. Alltså, han mådde inte bra. Han var inte normal på något sätt. Så att, ja. Usch. Så att, nej, det är faktiskt, det är något som är jätte crazy. Det kommer jag typ aldrig glömma. Usch. Men jag vet inte, det känns, jag vet inte vad som hade hänt för att, jag sprang inte så fort heller liksom, när jag joggade då innan jag fick den här visionen. Jag sprang inte så snabbt så han skulle kunna lätt hinna ikapp mig om jag hade inte väntat och kollat på honom. Så att vad hade hänt då liksom? Jag vill inte ens tänka. Så tänkte jag berätta lite om sömnparalys. Antagligen så är det jättevanligt nu för tiden att alla typ får det. Men jag vet inte om alla egentligen vet vad det är. Nu säger jag igen att jag är ingen proffs, men som sagt, jag har läst ganska mycket och upplevt mycket inom det området. Och sömnparalys,
det kan liksom vara en fas eller en, vad ska jag säga, upplevelse, ett upplevelse i drömmen när man sover, att man kan liksom, det händer någonting stressigt och man kan inte skrika till exempel, man vill skrika eller man vill springa, men det händer inget. Så det är liksom en stadie då man, hjärnan funkar men kroppen inte funkar, och det är ganska normalt när man sover. För det är liksom, man drömmer och allt händer i hjärnan och inte kroppen, för kroppen är avslappnad. Så om man ska förklara det enkelt, så att det är en normal stadie av sömnen. Sen finns det ju sömnen då man har en uppfattning om att man drömmer. Och att man inte kan göra någonting åt det. Det är också en viss stadie då av sömnparalys. Man vet att man drömmer, man vill göra något åt det. Det kanske är en, ja, mardröm och man vill komma därifrån. Men man vill bara springa, man kan inte röra, man kan inte skrika. Ja, det är också en slags sömnparalys. Jag har upplevt sömnparalys någon gång när jag var liten. Jag kommer ihåg att jag drömde någonting jätteläskigt nu. Och jag ville bara skrika, men jag kunde inte öppna munnen och inget kom ut liksom. Och ja, det var obehagligt. Men jag har också upplevt sömnparalys som är mer stadig innan man somnar. Det är jättesvårt att få till det, för att oftast när man somnar så hamnar man direkt i drömmen. Men om man gör vissa, ska man säga, vissa grejer under tiden när man somnar, när hjärnan precis börjar slappna av. Vad är det som låter? Ja, i alla fall. När hjärnan börjar slappna av, då är det den här mellanrummet mellan de två världar då, som gör att man kan få upplevelsen av en dröm där man kan styra den drömmen. Så att man hamnar medveten tillsammans, alltså tillsammans man är vaken i hjärnan i drömmen samtidigt som man somnar. Alltså jag är ingen sån där expert på det här, men det är ungefär så det funkar. Så att antingen så vaknar man i drömmen, och förstår den dröm, eller så somnar man under tiden man är vaken i hamnar i en dröm. Så den tiden då när jag håller på att somna, så hamnade jag i sömnparalys. Det är att man precis liksom kommer till den nivån att hjärnan börjar somna. Man är vaken i hjärnan, men kroppen har somnat. Alltså inte somnat som att den går inte att styra kroppen längre. Och då, det hade jag väl kallat på sömnparalys. Det är det jag uppfattar det som, att det är inte dröm. Man är kvar i kroppen. Man typ sover, men hjärnan är vaken. Hey guys, jag vill bara säga att min kamera har stängt av sig, men tack för att ni tittade och ni får ha det så bra. Vi ses nästa video, hejdå!